Jo. Ja, jeg heter Arnfrid av Vestene, og jeg har tross om det her, ja, søgjøren 2013, allmænt. Og så hadde vi vært inn, ja, så gjør vi så gjør vi denne rundt i 2013. Vi har vært på Jøsa til her. Hadde vi kallet det en kiksere rundt, det har vi ikke kallet det. Det er en saboterer rundt. Så at bænt åren vi gjør tiltaket, jeg stander live, sender live og alt det der, og tar ringe politiet. Altså vi hadde haft en dialog med politiet, hvordan vi skulle gjøre. Det gjør det vi nemlig, ja. Ja, for jeg ikke ble misforstået og teaching og alt det der. Så hadde vi nærkere Osta joints, altså som ikke var hans, lovlige pinner som så ut som joints. Men det är fyra tilltäckning så ringer politiet till mig och säger att nu är det två akkarder för att importera 3 kilo av syntetisk cannabis. Alltså, tar akkarder för att det är ostkötterna för att spröjta över cannabis. Välvitande att det inte var. Men det har då limmer och det var några limmer som trodde att det kanske passade. Så det avhållade jag i knus. Och det blev så till ett Atmans firma som jag har kostliga så nu. Og vi betaler ikke moms og sånt. Det handler alt om informasjon. Så hvis vi skulle ha fre, lamper, informasjon, hvis man gjør tomater, så er det bare å se til. Dette handler om at vi hadde kallet det en politisk røsla. Men det er det jo, men vi kallet det samtidig opolitisk. Altså, vi får ikke forhandle om dette her, vi får bant etter det sånn her. Det er ære politiske rødder som er innfyrt i her, men det er gøy at det er en god bo i å få i hvis det er noe annet fyrt og sånn. Så det er ikke forhandlet hvis ned, det er bænt etterbølgen. Det er kanskje høyre, venstre, løsning, samband, det er unnskjort. Det er cannabis og lunsj. Kan man sette en spørning? Ja. Hva så vil jeg gjøre om hvis noe dyr kommer inn? Ja. Hvis nå det er andre politisk maler skrånne og sånt, hva som fører seg heller til så eventuelt at du så, altså, stemmer du så ikke, eller hva, stemmer du så slett, og så ikke går ikke på høyre eller venstre, eller? Ja, altså, så virkelig, vi fyrt, altså, vi husker det jo ikke noen og fyrt stille på forskjellige scenarier, men jeg tror ikke vi vet akkurat godt som det er for å spille av før vi kommer her til, da. Ja. Vi vet at det er noen der er stand og politisk. För det vi är inte politiker, ha? Alltså, alltså, låt oss säga, ja, alltså vi får nog inte stämma för fria abort och knutjumana eller något sånt. Det är inte att offra för att få cannabis. Men som handlar sig om, alltså, hvis vi får en kanning eller ett land, hvis vi stämmer ja här eller ett land, så får vi nog till, alltså. Men det är allt för att få hetta fram, va? Alltså det här som vi inte var avtalat är faktiskt det. Ja, vi stannar frukt. Ja, det stannade faktiskt i grundlevande och i åkara att alla tinglimer skulle stämma efter sådana egna samföring. Det ger det där inte, det vet vi. Det stämmer efter kapitalet som bäst. Och följde jag dina ägstna? Ja, ja. Men alltså, vi pura ärligt färre in och säga att vi färre efter det sån här. Men alltså, det är väl en sådana gränser vi kommer färra vid till. Men, jo. Kan jag komma till er sagt, ja, alltså grunden till att jag vill inte omgå snacka om det medicinska aspektet och göra, alltså jag vill inte vara kvacksalvare eller något som helst. Så jag har ju alltid snackat om avkriminalisering, för det är inte knusar liv av timen som vi ser, jag kommer bekymra och konfyr, ja. Alltså det säger, vi bekymra och konfyr som unga människan här, okej, så kan jag veta med fångs och totalt knusar allt sånt, alltså det kräver unga mening. Hvis vi virkelig har noe hjerte for føringen, for på nøren, så får vi da hitje på et hotek som eiter skjerredusering, altså harm reduction. Det er noe sort, som man sier. Det nytter ikke bare å bli vivet til samme. Alt dette vi kan folk inntekke, det skal avkriminaliseres. Altså. Vi får ikke straffe folk. Altså, vi skal hjelpe folk hvis det er nøy. Altså, hvis myndighetene renner seg et problem, altså, hvordan skal man gjøre det verre? Kan man ikke bare prøve å gjøre det bedre? Eller lett å komme fri, hvis det var til han? Så, og det er altså politisk oppnøyelig. Altså, det er en funter vi fyllte han, hva vi sier. Hette er politiske viljen i det. Lavere vi er for etterfølgelse, så det er ikke noe joint, eller noe annet.
Og så er det eisen her vi at her dangst målsøk. Det dangst rydges rett og litt målsøk. Begge norskoloven og alt som politiet dangst og rettarskipen dansk og fangslen dansk. Det skal føringer være klare på at ta i Danmark legaliserer og ta være i næsta velskar i til næsten helsekurs. Ta være da, hvis man sier, de facto avkriminaliserer tjokken. Men ta fram nok några rösler alltså några politiska rösler här att säga nej. Alltså hur ska danska stater så straffa några danska borgare bara till att bygga i färjum? Alltså att det är ett stort problem och det hade vi skulle förbereda komma på. Så ja, alltså jag kan snacka om det här och det är visst det läget. Men jag hade vi stäcka här och låta Katja komma fram. Du visste att knatten hade. Ja. Jag kan inte gå bättre, så man vet jag går till snart. Jo, tack. Det här, jag kunde klart mig att komma in på alltså kvart är status i dag och så kommer vi till här till och vad är det här? Alltså, det kan bara gänga ut från kom Kjolvum från 2013. Vi rönt att göra akkurat följum som kallas i Kiksa, men alltså det är ju någon stor överskan och vi hade för exempel en dialog med Kai som var lagt med ut och han anbefallade att kunna få till Danmark att arbeta. Och det gjorde vi. Nämligen att vi hade dansk målsätt och sådant. Alltså, han säger verkligen att hvis vi ska göra en mån så prövar vi Danmark först. Och han på folk av och fälla i hus och värde i Danmark och vara vid till att just cannabisolja populära. Vi hade för exempel en bulk av Facebook vi touchade till som brukar om av cannabisolja som hjälpte på en öron och allt det. Och det har så skapat ett politiskt press. Och när var det i förra året kvar danskarna samtyckte att göra en röntar. Alltså en röntar alla vid cannabis. Mm. Problemet är att, alltså, som vi säger, alltså, på i boja vi inte lagt någon och allt det här. Det tror jag att Leimiddelstyrelsen og helsestyrelsen. Altså, tar du bare ett usen, altså et leimiddel. Hva er et leimiddel? Det er et evne som har bare ett stoff i seg. Tar du det vel? For eksempel CBD er ett leimiddel, og THC er ett leimiddel. Men cannabis som har over 100 evner, det kan unga det bli ett leimiddel. Så det får ikke komme fra tøy. Så gör någon alltså lacknar och sånt. Så tog ett beslut där man är politiskt att tvinga lacknader igång till det här. Och så är det att länder av borgarna till lacktingsen och ska lacktingsen vi göra det här. Och, men anbefalingen från Leimiddelstyrelsen var att färja inte skulle föra vi. Och det är inte ironiskt i det här vi ser i som är tjövaldsfolk blindt lustar efter danskom myndelägar som säger boja, alltså. Vi skulle boja i fyra år intill det danska röntgen i Rivstein. Men älta har vi sett i Värsk i Danmark. Ja, ja. Du fast cannabis i Jörgen Lackland i Danmark. Ja. Det var du. Och du som föringar danska rutsborgare kan nästan föra ner och få det utskriva. Så vet jag inte vad händer att flåga till den. Nej, det är inte det. Det är och det är inte det vi att man kallar det här för alternativt. Alltså, den vanliga medicinen är vanligt och allt annat är alternativt i det. Men det är faktiskt akkurat omvänt. Så det är inte så länge sedan att det är vi ett livmedel sen. Alltså, man har ju lacknaplanter för det. Alla möjliga lacknaplanter. Men det är allt dömt som alternativ behandling i det. Så problemet är faktiskt större än bara cannabis alltid. Alltså, det är allt det här. Alltså, lacknar har faktiskt myndelaga till att utskriva allt möjligt. Alltså, där kommer jag utskriva cannabis. Men problemet är att så mot att täcka arbet. Lika som att du köper medicin så är det alltid en sån segel vi. Det kallar inläggssegel. Men den segeln kommer omgå att existera för cannabis. Till att det är så fjällbrött. Alltså, till fler slö. Så jag vill ägstens sagt, och det menar jag, att hvis lacknarna i följen inte kommer ombord nu kött. Så färre vi efter omkring lösen utanom tajr. Alltså, för exempel i Kalifornien. Här kan du, för exempel, om du är en sjuka kona, så kan du få stämpla caretaker.
Och så hur då vet jag inte hur planter till att behandla till närmast och sånt där. Det är inte en motor för ju alltså så tar jag sig till inte politisk alltså till inte motor med sin cannabis. Det bara går ju kvart med gel. Och vi slaktar det ska man vi. Så färdar vi runt om där. Det gör det.